Ja, 22. Ser ni figuren här? Bestäm ett samband mellan x och y plus ut y. Ska vi se om vi kan bara säga att vi kan hitta att de är den här triangeln och den triangeln är, vad heter det? De är likformiga. Ska vi använda likformighet? Så att den här är 6 minus x. Men hur vet vi det? Båda har 90. Båda är ett vinklig triangel. Det räcker att vi kan hitta en till. Om det här är hela den här 190. Så det måste vara, om vi kallar den y och w. Så kan vi y plus w plus 90 lika med 180. Y plus w är lika med 90. Så kan vi. Och sen, om vi kan ta s här då. Så att s plus w plus 90 igen är lika med 180. Så har vi s plus w är lika med 90. Så att w är lika med 90 minus s. Så har vi y plus 90 minus s är lika med 90. Y minus s är lika med 0. Alltså vi måste subtrahera 0. 90 båda led. Så har vi, fick vi y minus s är lika med 0. Det vill säga om vi adderar båda led med s, så y är lika med s. Alltså de här är lika. Den där är och den är lika. Nu har vi två vinklar som är lika, det vill säga de är likformiga. Så om vi tar nu y dividerat med x är lika med, alltså den här sidan, vidare med den sidan, är lika med den sidan först. Vi började med y, så har vi 6 minus x, dividerat med 4,5. Vi ska lösa ut y, här har vi x gånger x, här har vi y är lika med. Multiplicera in så har vi 6x minus 6, aha, x upphöjt till 2, dividerar med 4,5. För vilka värden på y, på x antar y-värdet 1,5? Så vi kan väl titta på det. 1,5 är lika med 6x minus x upphöjt till 2, dividerar med 4,5. 4,5 multiplicerar med 1,5. Så hälften för 4,5 är 2,25 plus 4,5. 4,5, 2,25 är 6,75. Så har vi 6,75 är lika med 6x minus x upphöjt till 2. Så har vi, om vi adderar x upphöjt till 2 och subtraherar 6x till båda led, x upphöjt till 2 minus 6x. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 6,75 är lika med 0. Och då kan vi använda pickenformeln. Så x är lika med negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 6 dividerat med 2 i kvadrat.
minus 6,75. X är lika med halv av 6 är 3. Det blir positiv. Sen vi har 36 fjärdedelar. Minus 6,75. X är lika med 3 plus minus 6,75. 6, 3 fjärdedelar blir det 24, 27 fjärdedelar. Så har vi roten ur 36 minus 27 fjärdedelar. Och vad blir det? 9. 3 plus minus 9 fjärdedelar. Så x är lika med 3 plus minus en halv. Nej, 3 och halva 1,5. Så x sub 1 kan vara 4,5. Och 6, x sub 2 är lika med 1,5.